Vi ska gå vidare på det här lite senare. Mm. Men nu tror jag att Birgitta har... Vi får tag på dig. Hallå, Birgitta! Birgitta! Ja. Hej! Vi blev nästan rädda att du var borta. Ja, borta kan man ju vara på många olika. Ja, kan man. I Malmö hittar vi dig, Birgitta. Stämmer bra. Ja, och du har köpt en digital lott. Ja. Härligt att du är med oss. Ska vi gå bort till lådpaketet? Du ska få med en låda. Ja, tack. Du, nu viskar de öra på mig igen. Alltså, har du köpt en digital lott gånger 4? Det stämmer bra. Nej, men detta är ju löjligt. Vet du att du, Birgitta, du kommer vinna allt gånger 4. Ja, men jag tänkte inte köpa fler, för jag har inte vunnit för länge. Ja, men du, nu får du igen det, ser du. Ja. Ettan, tvåan, trean, femman eller sexan? Jag tar sexan. Sexan. Det är ju nationaldag. Ja, det är ju den här dagen. Ja. Åh, Birgitta, det här, nu ska vi spela det spel som jag älskar mest. Vi ska spela dubbelhjulet. Nu kan det bli cash här, ser du. Åh, vad bra. Och så får vi använda, vi får använda... Eller jag får använda huvudräkningen nu, kan jag säga. Mm. Då är det så här, Birgitta. Vi har 2 stycken hjul. Det är kontanter på båda 2. Vi har satt ett plustecken emellan. Så den summan som det hamnar på den sidan och den sidan, det plussar vi ihop. Ja. Det finns 150 000 på båda sidorna. Så du skulle kunna vinna 1,2 miljoner nu. Och hjälp. Hjälp, ja. Ja, vad säger du, Birgitta? Ska vi köra? Absolut. Jag snurrar igång båda 2 och alla håller tummarna för det här i studion. Birgitta i Malmö, som vi höll på att tappa bort. Jag joggar runt. Ja, 45 000. Och 50 000, det är 95 gånger 4, 380 000 kronor, Birgitta. Ja, men det är otroligt. Wow! 380 000 kronor. Du, Birgitta, är du själv? Nej, min man också. Din man, vad heter han? Christer, är han glad? Om han är. Om han är, hur glad är Birgitta då? Oh ja, jag är så glad att jag tappar kläderna, trodde jag skulle säga. Det kan du göra, bara ni själva. Birgitta, stort grattis till dig och tack för att du ringde. Tack. Ja, hej då.